Varmt välkomna allihopa som följer debatt i Lund, Lunds universitets egen akademiska talkshow där vi pratar om brännande aktuella saker med blixtrande smarta personer. Det låter väl som ett bra upplägg. Jag heter Andreas Ekström, finns till vardags på Sydsvenskan som samproducerar det här med Lunds universitet, samhällsvetenskapliga fakulteten och för en senare sändning också i SVTs kunskapskanalen förstås. Idag så ska vi tala om artificiell intelligens. Och jag har ibland i min roll som kulturskribent i Sydsvenskan lekt med en idé om en artikelserie. Den skulle heta Hype. Och så skulle jag fråga sakkunniga personer då om våra mest uppblåsta tekniska och politiska profetior. Och ni känner igen dem från det gångna decenniet. Det kan vara så här att Kina tar över allt. Eller big data är det enda du behöver för att förstå framtiden. Eller kryptovalutor kommer ofelbart att fälla världen. Och så har vi förstås det där då med artificiell intelligens som kommer att äta upp oss alla till frukost. Och av den här artikelserien så har det hittills inte blivit någonting alls, men kanske får både jag och ni några svar här den här stunden på åtminstone några av de här frågorna som rör artificiell intelligens. Vad ska vi tro? Vad ska vi hoppas? Vad ska vi ana? Det är inte helt självklart förstås. Men vi har som sagt fyra intressanta personer här som ska hjälpa oss att bena lite grann i detta. Och jag vill presentera dem för er och i någon mening också låta dem presentera sig själva. Närmast mig här först och främst så har vi en författare som har inriktning på science fiction och ett särskilt intresse för konstgjorda intelligenser. Han heter Alfred Ruth. Bredvid Alfred så hittar vi professorn i matematisk statistik vid Chalmers tekniska högskola i Göteborg. Något av en robotapokalyptiker skulle man nog kanske kunna kalla honom. Jag vet inte om han håller med. Välkomna Olle Häggström. Vidare nationalekonomen tillika regeringens digitaliseringsstrateg Anna Fällender. Sist men inte minst, professorn vid institutionen för datavetenskap vid detta universitet, Tore Husfeldt. Och bara innan vi börjar så här riktigt skarpt. Tore, jag vet att du inför den här debatten roade dig med att konstruera en bingobricka. Ja, det är sant. Du måste bara berätta. Vad var det där? Det är inte första AI-debatten jag sitter i och ibland finns det väldigt många klyschor som man då efter ett tag blir lite trött på. Så jag har råd med mig att göra en lista av sådana klyschor. Några i publiken sitter med sådana brickor så ni kan ropa högt när det är. Så om det blir bingo fem i rad krävs det då? För att jag tror det. Jag kan inte reglerna. Nej, det verkar väl bra va? Men kan du inte bara ge så här två, tre exempel på sådana grejer som finns på den där brickan då? Ja, Game Ragnarok eller Paperclip Apocalypse räknar med att Olle kommer att ta upp och vi kommer att höra om massarbetslöshet och vi kommer att, ja, massa av vissa saker som är viktiga och andra ofta är kanske lite löjliga och många ofta är intellektuellt stimulerande. Men de du räknar upp nu, det gills inte va? Nej, de får man inte kryssa ut. De måste komma poäng. Sen. Ja. Jag är inte poäng nu. Vi öppnar tävlingen. Men ska du delta själv? Nej. Bra. Okej. Okay. Då utmanar vi Tore i detta bara så vi håller koll på att vi får någon typ av så att säga ny energi i de här frågorna ikväll. Nu ska vi gå vidare lite grann här. Tore, om du bara vill säga någonting lite mer om, alltså vi har inte valt er av en slump ni som sitter här. Vad är det som gör att du dröjer dig kvar så vid den här frågan om artificiell intelligens? Vad är det som lockar? Vad är det som du fördjupar dig i? Och vad är det som är din bensin i detta? Jag sitter mest som algoritmforskare och då kan man antingen kanske tycka att artificiell intelligens bara är en viss sorts algoritmer, så då sitter jag här som expert som ska tala om ett väldigt litet delområde. Eller man kan tycka tvärtom att algoritmer är del av artificiell intelligens som är alla sätt att försöka digitalt att automatisera mänskliga beslutsprocesser. Men just som algoritmforskare har jag specifik insikt i en väldigt liten del av detta och sen tycker jag om att breda ut mig lite och delta i sådana samtal. Ja, men det är ett jättebra skäl. Det var ett snabbt bingo där. Jag tror vi måste kontrollera den brickan lite extra på sikt. Anna Fällender, du är många olika saker. Vi nämnde att du är regeringens digitaliseringsstrateg, men det finns mer som lockar dig till det här ämnet. Berätta. Just nu så bygger jag ett center för AI sustainability och det handlar om att vi ska försöka skapa kunskap och förståelse och hjälpa organisationer att omfamna den här fantastiska utvecklingen på ett hållbart och etiskt sätt. Så vi vet ju att vissa
vinsterna har varit förföriska och vi har hamnat, eller organisationer har hamnat i fallgropar som är kostsamma, där man förlorar sina kunders tillit och tilltro. Och vinsterna för samhället och individ är ju allt för stora för att vi ska till exempel reglera bort möjligheterna att använda artificiell intelligens inom vården till exempel. Mm. Men det finns en sån risk som du känner idag, att vi kan riskera att reglera bort några av de här bra sakerna som är på väg att komma? Ja, när man pratar om artificiell intelligens och etik så bygger man upp standarder kring det, för att faktiskt både företag och samhälle skriker efter vägledning. Man skulle kunna säga att just nu så är det en regulatorisk gråzon där GDPR inte alls täcker upp för den trygghet vi behöver som individ och konsument. Mm. Så då behöver man både så att säga teknisk utveckling men också då juridisk och etisk och lång rad andra discipliner. Försöker ni samla detta då i den här verksamheten? Precis, så de som är skeptiska till artificiell intelligens brukar ju benämna det så som ett experiment där man inte bryr sig om och ser efter resultatet. För att artificiell intelligens, nu går jag på minor här snart i din bingo. Ofta så använder man målvariabler som produktivitet, ökad försäljning och vinst. Och då bygger man AI-applikationer som där självlärande algoritmer tar beslut som har etiska och värderingsmässiga grunder som inte är baserade på våra, utan då förlorar man översikt över vilka beslut som tas. Och de standarder man pratar om, eller det som man vill då skapa mer trovärdighet till teknologin och tillit, då pratar man om att man behöver transparens, förutsägbarhet och ansvar. Och det är egentligen allt vad artificiell intelligens inte är. Därför att vi väljer ju och släppa kontrollen. Men om man då ska kasta lite grus i maskineriet för att blotta den här svarta lådan som man pratar om, så tror jag att vi kan skapa mer långsiktiga lösningar. Och ofta så har vi ett regelverk som antingen agerar för snabbt och hämmar innovation och produktivitet, eller så om det rör sig för långsamt så har vi ju misstro både till teknologin och institutioner. Så vi måste börja jobba med standarder, men vi måste också börja här och nu. Akademin tillsammans med företag, standardiseringsinstitut, politiker och reglerare, och börja testa för att förstå. Det viktigaste av allt, och det centret bygger på, det viktigaste av allt är att man använder en tvärvetenskapligt angreppssätt till det här. Därför att om du ska, det finns ju både bias i algoritmer och data, och det kan vara så att vi använder algoritmer på data som har inbyggda fördomar. Och för att förstå så behöver vi till exempel ha genusforskare, vi behöver jurister, socionomer för att förstå vilka konsekvenser det får bortom bara det här att vi ska sälja och marknadsföra så mycket som möjligt. För det kan algoritmer göra väldigt effektivt. Mm. Spännande, vi ska få tillfälle att fördjupa oss i flera av de spåren senare. Olle Häggström, jag kallar dig robotapokalyptiker. Jag vet inte om det är sant, men du har skrivit boken som har en väldigt löftesrik namn, Here Be Dragons, Science, Technology and the Future of Humanity. Det är någonting som man blir sugen på. Ställer du upp på att vara robotapokalyptiker idag? Alltså, om apokalyptiker, om du menar en person som förutsäger att det kommer att ske en apokalyps, så duckar jag för den beskrivningen. Jag gör inga anspråk på att kunna förutse framtiden, utan vad jag i bästa fall kan åstadkomma på det här området, det är ju att peka på scenarier som skulle kunna inträffa och som framstår som tillräckligt plausibla och sannolika för att de ska vara värda att ta på allvar. Vad var det som väckte din instinkt eller insikt i detta? Jag kan inte riktigt svara på det, för det växte fram under några år. Och jag trodde länge
att det här var någonting som jag för mitt eget psykiska välbefinnande behövde förtränga. Men det visade sig vara svårt. Och när jag väl började ta tag i de här riktigt, riktigt stora framtidsfrågorna. Det började med klimatfrågan då. Ja, du har verkligen satsat på det som gör dig på gott humör. Ja, ja, just det. Men sen så kanske någon gång kring 2010-2011 sådär. Så började jag känna att det här med AI och relaterade frågor, det kan möjligen vara en ännu mer avgörande fråga för mänsklighetens framtid än vad klimatet är. Men då undrar jag också förstås, du kommer från Chalmers tekniska högskola. Ja. Ofta hör vi ju de här mer skeptiska rösterna komma från humaniora-hållet. Ja. Känner du dig ensam eller känner du att du har stort sällskap i ditt skrå vad det gäller viss skepticism här? På Chalmers? Ja, eller överhuvudtaget i din nisch, i din kunskapsnisch? Jag känner att jag omkring mig har både personer som är på samma spår och tänker likadant. Eller inte exakt likadant, men som ändå har förståelse för de här tankegångarna. Men det dyker upp en och annan kollega också som tycker att vad är det här för trams? Mm. Spännande, det är den bästa möjliga miljö då ju. Alfred Ruth, du är författare. Och vet jag, hypnotiskt intresserad av det här. Varför det? Jag befann mig i situationen för några år sedan att jag har en bakgrund som sån här IT-entreprenör. Vi förtjänar nästan att bli karikatyrer av oss nu för att vi börjar bli så många. Liksom. Men jag hade sålt ett bolag och någonstans klättrat ur det där ekorrhjulet så att jag verkligen hade chansen att välja vad jag ville jobba med. Och likt Olle, klimatfrågan är högt där uppe också som en viktig fråga att ta tag i. Men jag kände att jag hade ganska lite att tillföra där. Och när jag började sätta mig in i AI-frågorna så gjorde jag nog samma slutsats som du. Att det här är verkligen up there. Det är lika avgörande eller till och med mer avgörande för mänskligheten. Och jag kände att det också fanns någonting jag faktiskt kunde tillföra där. Jag är nog inte den bästa AI-forskaren i den här panelen. Men jag har en bakgrund som teknikjournalist sedan innan. Och jag förstod att jag kan suga tag i de här frågorna. Och jag kan göra något åt den kunskapsdiskrepans som finns. Folk är i allmänhet inte alls lika medvetna om vad vi konkret står inför med AI och automatisering som de till exempel är när det gäller klimatfrågorna i Sverige eller kärnvapenkrig och så vidare. Vi har ju visserligen en bildad publik, men vi ska inte förutsätta att alla har läst alla dina böcker. Så skulle du ändå kunna göra så att du bara säger något om vad det här är för typ av berättelse? Det här är för AI-frågorna vad Da Vinci-koden är för kristen symbolik. Det här är, om man är insatt så kan man läsa den här boken och bara här är det som är farligt med AI på riktigt, det som driver plotten. Men det är bara en sidvända thriller som man kan sätta i händerna på folk som inte är insatta, som inte är intresserade. Och de kan läsa den bara för att den är spännande. Men på köpet så kommer de att veta en massa om basinkomst, om kontrollproblem och existentiell risk. Så att vi alla kan ha den här diskussionen som vi behöver ha. Jag tror på riktigt att vi har 2-3 mandatperioder på oss innan vi kommer behöva fatta ganska avgörande beslut. Och jag försöker verkligen sprida ordet om det här för att flytta på folkmedvetandet så att nästa val kan sluta handla om invandring och börja handla om det som verkligen betyder något och som verkligen... Hörde du någon politiker i valet 2018 säga någonting om digitalisering överhuvudtaget? Nej, alltså en av fördelarna med sålt ett IT-bolag är faktiskt att man ibland får träffa politiker och höra om hur man ska skapa tillväxt och så vidare, så får man ge dem goda idéer. Och jag har träffat högt uppsatta politiker vid flera tillfällen och jag har tänkt att jag ska plantera de här idéerna så att de förstår och får upp och ska börja göra politik av det. Och det jag möter är att de redan vet allt. Men att det går inte just nu och som politiker att driva valrörelse och säga, vet ni vad, målet ska inte vara full sysselsättning. Vi behöver lista ut hur välfärden ska funka när vi har 0% sysselsättning, inte när vi har 100% sysselsättning. Det är så väsensskilt från vart människor i allmänhet befinner sig att om man skulle börja diskutera politik med det perspektivet, då åker man med buller och bång ut ur riksdagen istället för att vinna något val. Och därför vågar inte politikerna. Så därför tror jag att bästa sättet att åstadkomma förändring är helt enkelt att ni hjälper mig att sprida kunskap om de här frågorna. Till exempel genom att sätta en spänningsthriller i händerna på folk som behöver få upp ögonen. Och så förhoppningsvis så kommer de att rösta med andra klangbåten. Du har sagt att man får avbryta det här programmet. Kör på. Det finns ju mycket forskning kring hur arbetsmarknaden kommer förändras och hur många jobb som kommer eller riskeras att ersättas. Och speciellt när artificiell intelligens kommer dånande in i våra liv.
De första studierna, då var det hälften av jobben som kommer försvinna, och då tyckte vi att det var väldigt bekymmersamt. Men sen dess så har ju de här prognoserna reviderats då, så har man sagt att det är inte riktigt jobb som försvinner, det är uppgifter som förändras. Så vad vi kommer se framöver, det är ju att människan och AI tillsammans skapar de absolut bästa lösningarna, och att vi kommer använda artificiell intelligens som kompletterande. Och om man tittar på de jobben som riskerar att försvinna först, så är det ju det som redan har skett, att det är rutinartade, förutsägbara uppgifter. Men det är också så att det tillkommer jobb, och det tillkommer jobb kopplat till artificiell intelligens när det gäller att träna artificiell intelligens, förklara artificiell intelligens och underhålla, och det vill säga skapa hållbar AI då. Som vi långsiktigt kan ta till oss och som är enligt våra värderingar. Det är jobb som kommer tillkomma. Sen kommer det också komma till jobb som inom gig-ekonomin. Att man kan matcha, validera jobb på annat sätt. Det blir en crowdsourcing där både företag och vi som för detta anställda föredrar att matcha mer kortsiktigt. Och då blir ju ett välfärds- och trygghetssystem ännu viktigare. Och sen är det ju de jobben, för ju mer vi lär oss av artificiell intelligens, ju mer lär vi oss människans unika egenskaper. Som intuition, empati och att spå kreativitet i en grupp. Och tittar man på till exempel en sjuksköterska eller en förskolepedagog, så kommer det här det är exempel på då hybrida uppgifter. Det är väldigt mycket artificiell intelligens, kan både fysisk och virtuell artificiell intelligens, som kan hjälpa till exempel en sjuksköterska eller en förskolepedagog eller en läkare. Men och det vet vi, det är ju lågt hängande frukter, det är fantastiskt. Men i mötet med en patient eller i mötet med en fyraåring, så är det ju väldigt oförutsägbart och väldigt intuitivt. Och så jag tror, och det visar ju forskningen mer och mer på, att vi kommer använda artificiell intelligens som kompletterande, och våra mänskliga, sociala värden kommer värderas allt högre. Så jag ser, om jag tittar på arbetsmarknaden, positivt på utmaningen. Det som skiljer, nej. Det som skiljer andra teknologier. Nej, men du har bröt mig, så nu får jag bryta tillbaka. Det är ganska, det är så lätt, och jag har gjort precis samma grej, att vi har suttit i Stockholm, vi kan sitta i Lund och alla andra liksom akademiska högskoleorter. Och så kan vi fundera på, de nya jobben, blir de fler eller färre än de gamla? Och det är svårt att lista ut, och det du säger, it makes sense liksom. Men för några år sedan så flyttade jag ut halvtid, jag började bo varannan vecka i en liten ort som heter Fällingsbro, som ligger mellan Arboga, Örebro och Lindesberg. Det är liksom, det är en sån här ort som har gått från 2000 invånare på 80-talet till 1200 invånare nu, och hälften av butikerna har slagit igen sen jag började vistas där 2013. Och då insåg jag att okej, det som är mycket viktigare och mer konkret samband som är här och nu runt omkring oss, det är att det är inte om det blir fler eller färre jobb, det är att de gamla jobben försvinner överallt, men de nya uppstår nästan bara i de stora städerna. Ja, då flyttar folk därifrån, butikerna stänger igen, de som blir kvar, de går omkring med en känsla av att samhället retirerar. Och de enda som validerar den verklighetsbeskrivningen just nu, de försöker skylla det på invandringen. Men det var inte syriernas fel att butikerna slog igen. Det är så bakvänt så det inte är sant. Jag sitter lite i korselden här. Så att alltså, när det gäller frågan om vad den tekniska utvecklingen kommer att innebära för arbetslöshet, så anser jag att den enda rimliga ståndpunkten här, det är att ödmjukt konstatera att vi vet inte vad som kommer att hända här. Det här med att maskiner tar över mänskliga arbetsuppgifter, det har vi ju sett åtminstone sedan industrialiseringen. 1850 så jobbade 75% av den svenska arbetskraften inom jordbruket, och nu är det nere i 3%. De här 72% som diffar, de har inte mestadels gått i arbetslöshet, utan då har vi haft andra sektorer då. Jo, men utvecklingen har gått snabbare, långsammare än en person han utbildar sig och faktiskt har ett arbetsliv. Precis. Det har alltid varit så att det man utbildar sig i, det är troligen irrelevant när man är på slutet av sitt arbetsliv. Men nu går det ju snabbare att träna en dator till att
lära sig ett jobb än det går att utbilda någon i ett... Just det, så den tekniska utvecklingen den tenderar att accelerera och samtidigt som det tidigare då var fysiska och manuella arbetsuppgifter som automatiserades så ser vi nu intellektuella arbetsuppgifter. Och då ser du en ny sektor, eller inte en ny sektor, men liksom räddningsplankan då skulle vara de sociala arbetena. Men vi vet faktiskt inte hur AI kommer att hävda sig på det området också. Gränsfallet här, om man sträcker ut AI-utvecklingen till dess yttersta spets och vi kommer till den här punkten som redan Alan Turing, datalogins fader, pratade om då när datorn överträffar människan i allmän intelligens. Och vi kanske kommer ytterligare några snäpp upp till superintelligensnivå. Jag menar, i ett sånt läge så är det nog ungefär lika meningsfullt att tänka sig den här kombinationen människa och AI, att den ska då vara bättre än AI. Ungefär lika meningsfullt som att tänka sig att ett X2000-tåg när en människa hjälper till att putta på skulle gå snabbare än ett ensamt X2000-tåg. Det är frågan om vad vi vill. Nu avbryter jag. Det är frågan om vad vi vill. Jag vill bara för publiken och tittarnas skull skilja på medellång sikt och lång sikt. Därför att på medellång sikt så måste vi skilja på generell och vertikal artificiell intelligens. Så när jag pratar om de här förföriska vinsterna, det galopperar, regelverket hinner inte med, så handlar det ju om vertikal artificiell intelligens som till exempel självkörande bilar. Eller det här exemplet att du kan spela schack mot en AI-applikation som inte vet vad den ska göra om brandlarmet går, för det är det som är generell artificiell intelligens. Och det är det vi menar då att superintelligence, att robotarna tar över. Det är den generella artificiella intelligensen vi ska vara rädda för. Det ligger långt fram i tiden. Kanske. Tills dess. Så har vi då möjlighet att titta in i den svarta boxen, försöka förstå, mäta och styra artificiell intelligens i den riktningen vi önskar. Så att den här, och även, jag håller med, det här AI skiljer sig från andra, om vi kallar det general purpose technology, för det går fruktansvärt mycket snabbare. Så vi kan ju inte börja i mellanstadiet och säga nu ska vi börja programmera lite, utan det måste vara på jobbet, träna om, fort ska det gå. I sin karriär har man många typer av jobb som polas. Man kan till och med ha AI som hjälper en att spå vilken typ av kompetens man kan matcha framöver. Men ska vi bara kunna få bena upp de där två begreppen så snabbt, kanske med Torings hjälp? Vi pratade om då specifik artificiell intelligens och så pratade vi om artificiell generell intelligens. Det är till exempel, jag skulle kunna gå upp och dansa vals med dig nu. Det blir svårt, men vi har dansat dåligt. Men jag förstår vad du menar. Ja. Ja, och jag kan också sitta och dricka vatten här och så kan vi prata om artificiell intelligens och vad du tror. Hur vi tror att vi kommer kunna förklara algoritmen och så vidare. Mm. Det är generell kunskap. Jag kan också sitta och jag kan lukta. Alltså det finns inte en... Det är så långt ifrån... Nu funderar du på hur du ska äta. Det är så jättemånga olika möjliga signaler som ska inom analyseras. Vården, man tänker så här, artificiell intelligens inom vården, det har ju såna enorma möjligheter. Vi kan ju verkligen skapa proaktiv... kan skapa hälsa istället för att undvika sjukdom. Det kan vara revolutionerande. Men det är väldigt många vertikaler då som ska prata med varandra. Och i teorin så är ju det här, kan man ju se att det kan hända och att det kan gå. Men i praktiken... Vertikaler som ska prata med varandra. Säg det tydligare. Jag brukar förklara vertikal specialiserad artificiell intelligens med att min robotgräsklippare är skitduktig på att klippa gräset. Men dålig på att göra kaffe? Alltså, ja, till exempel. Men ja. Den kunde inte plocka äpplen heller, visade sig i hösten. Men äppelmos kan ni göra. Ja, kan ni göra. Sant. Jag tycker det här är talande. Känner ni i publiken är rädda för att robotarna ska ta över? Bra fråga. Hur många är rädda för att robotarna ska ta över?
Ja, men faktiskt ändå några stycken. Det var tämligen tillit från publik. Ja. Så däremot, så, och med det här centrum, det är ju ett centret, AI Sustainability Center, så är det ju ett sätt att hjälpa organisationer, företag och politiker att faktiskt vara med och styra utvecklingen och göra, sätta etik och värderingar högt upp på agendan så att man inte omedvetet diskriminerar eller förstärker fördomar. Så att det här är ju någonting som vi ska börja nu. Vi kan styra. Vi står ju inför ett vägskäl och vi kan styra utvecklingen. Och det motsätter inte att företag gör vinst. Det är bara att, vill ni vara i Mark Zuckerbergs team eller vill ni vara i ett annat team som leder det här åt rätt riktning? Men Anna, tror du att det behövs generell artificiell intelligens för att den ska förändra, för att vi ska få en ordentlig förändring av arbetsmarknaden? Jag tror inte att vi behöver det. Jag ser det som att liksom, det räcker alldeles utmärkt med konventionell teknik som vi redan har, som vi bara inkrementellt kan fortsätta. Och liksom, sen den industriella revolutionen så har vi haft en accelererande teknisk utveckling. Den verkar vara exponentiell. Mm. Det är tätare och tätare mellan stora disruptiva uppfinningar. Medan vår egen förmåga att tillgodogöra oss ny kunskap, den har vi förvisso höjt. Vi har börjat utbilda oss jättemycket mer sedan den industriella revolutionen. Att alla kan läsa och skriva gör att folk har en mycket högre förmåga än förr att ta till sig ny kunskap. Och därför har de kunnat hålla sig relevanta på arbetsmarknaden. Men om den ena funktionen är exponentiell och vår förmåga att lära oss saker ändå någonstans är en funktion av hur mycket tid vi lägger på det, då är ju den linjär. Möjligtvis kan vi få en, liksom, någon form av lite större multipel på den ifall vi blir ännu bättre på att forma vårt utbildningsväsende. Men någonstans så borde de kurvorna liksom gå isär om den ena är exponentiell och den andra är linjär. Och då får man liksom en situation där Keynes kan få rätt om sin teknologiska arbetslöshet, inte för att det blir en absolut teknologisk arbetslöshet som att det inte går att jobba för människor, men som att gruppen som är under omställning fylls på snabbare än vad vi klarar av att tömma den igen. Det kommer skapas väldigt många nya jobb som vi inte vet finns idag, och det är bara, det har vi ju sagt hela tiden, men så har historien visat sig hela tiden, att vi kommer hitta saker att göra. Och jag vet inte om du pratar om medborgarlön där, men det är ju någonting som diskuteras som jag är emot, för jag tycker att man och tror att man behöver incitament till att plugga, till att vilja klättra, att skapa initiativ, att bli entreprenör, att innovera. Så jag tror och hoppas inte att vi kommer hamna och behöva hamna i den situationen. Men det är svårt för oss, för det är inte någon av våra expertis att sätta utvärdera arbetsmarknaden och ekonomiska system egentligen, utan det blir nästan en nästa effekt. Och jag skulle nog egentligen vilja komma tillbaka till den här frågan som du är inne på lite grann, Anna, då. Vi bygger detta, du säger att vi kan titta in i den svarta boxen. Tore, vem bestämmer då? Vem har ansvaret? Är det idag en forskarfråga? Är det en politisk fråga? Hur gör vi för att behålla greppet? Ja, om jag visste det. Låt mig ta den där svarta lådan, för det kan vara intressant att förstå att det finns en utveckling inom vad en algoritm är för bara 20 år sedan och vad en algoritm är idag. Så den sortens algoritmer som folk som jag håller på med, så jag är algoritmforskare, jag designar och utvecklar algoritmer, och dessa algoritmer som den klassiska, man kallar dem logiska, matematiska, symbolbaserade algoritmer, de är oerhört väl förstådda. Vi är en matematisk disciplin som har bevisbara påståenden om våra algoritmens beteende, körtid, resursanvändning och så vidare. Vi förstår våra algoritmer väldigt bra, och när vi publicerar algoritmer då finns det ingenting som är svart i dem. De är helt öppna, vi publicerar dem precis som all annan forskning. För 10 år sedan kanske visade det sig att en gammal teknik från 60-70-talet baserad på vad då hette neuronala nätverk, idag heter det deep learning networks på nysvenska, visade sig tack vare väldigt mycket större räknekraft och gigantisk tillgång till väldigt stora datamängder. Jag tror datamängder är en bingo-mem som man kan kryssa för. Väldigt stora datamängder visade sig att med ganska enkla algoritmer kan man ta fram nu helt otransparenta algoritmer som bara mer eller mindre magiskt, man ska vara försiktig med ordet, gör rätt sak. De gör inte magiskt rätt sak, de tränas bara på gigantiska datamängder till deras helt naiva output stämmer överens med det träningsdata vi har haft. Och det har visat sig, och det är en personlig katastrof för folk som mig som gör algoritmer som vi förstår och bevisar snygga teorem om. Det har visat sig att den här hjärndöda, itererade, vad ska vi kalla den,
industriskala stereotypiseringen som maskininlärning egentligen är, att den funkar hur mycket bättre som helst på väldigt många uppgifter än det som folk och jag, som folk som jag i klassisk algoritmforskning tar fram. Maskininlärning funkar helt enkelt oförskämt bra. Och det betyder att just nu är det väldigt många beslut som fattas av de här maskininlärda algoritmer som vi just nu har svårt att förstå. Och ja, folk i min del av akademin börjar vakna. Det finns de första projekt som försöker att se hur vi kan använda våra klassiska analysverktyg på de här maskininlärda algoritmer. Men det är just nu, det vi ser just nu är resultatet av en väldigt förvånande utveckling som har överraskat mig och alla andra. Hade man för tio år sedan sagt till mig att vi kommer att kunna känna igen ansikten till exempel. Min dator hemma kan korrekt etikettera min bilddatabas i på min dator och känna igen vem som är min tant och min barn. Som mina barn gick på dagis med kan den fortfarande känna igen mycket bättre än jag. Hade någon sagt det här för mig för 10 år sedan hade jag sagt det här händer inte, eller om det händer då har vi löst superintelligensproblemet. För att jag trodde de här problemen, detsamma gäller maskinöversättning och liknande problem, jag trodde de här problemen var vad jag skulle kalla AI-fullständiga. Alltså de skulle kräva utvecklingen av generell intelligens eller även superintelligens. Men jag hade fel. Då vill jag ställa samma fråga till dig, Olle, lite grann just om hur vi behåller ansvaret då. Eftersom du ser farorna, vad gör vi då för att säkra upp att det är vi som är i förarsätet? Alltså det är en jättesvår fråga. Men jag håller demokrati väldigt högt. Och därför så tror jag, som Alfred och säkert hela panelen här, att det är otroligt viktigt att föra ut de här frågorna. Och till exempel i en diskussion som denna då. Ja, jag delar inte din optimism. Jag delar inte heller Annas optimism. Alltså jag tror inte det finns särskilt många människor som är intresserade av demokrati. De flesta människor kommer före då säkerhet och trygghet framför demokrati som är smutsig, där man konstant utsättas för åsikter man inte tycker om, skämt som kränker dig. Det tror de flesta människor vill välja ifrån. Om de däremot kan få ett maskininlärt paternalistiskt samhälle där alla beslut fattas av en bättre maskininlärd artificiell intelligens, tror jag tyvärr de flesta människor kommer före. Har du pratat med talmannen på sistone? Så om inte vi som sitter här fortsätter upprepa det som Olle just sa, att vi kan lösa det problemet. Vi har haft det problemet innan och vi vet hur vi tar oss ur detta, och det är de liberala demokratins grundvärderingar som är lösningen. Ja, det lät som att jag skojar, men jag menar allvar. Talmannen har ju rätt att föreslå en opolitisk person till statsminister om man inte får ihop det i parlamentet. Kan föreslå vem som helst av oss imorgon. När kommer vi dit här att vi föreslår en AI till statsminister? Men får jag? Nej, jag vill. Nej, kör du. Det är fel fråga. För den frågan du ställer är frågan vem ska regera? Who should rule? Och det finns en bok, det är en bingofråga av Carl Raymond Popper, The Open Society and Its Enemies, som precis på 800 sidor med 250 sidors fotnoter förklarar varför detta är fel fråga. Who should rule är fel fråga. Den frågan vi ska svara på är hur blir vi av med dem som bestämmer? Och det är precis demokratins idé. Vi måste ha mekanismer för att byta ut de som bestämmer. Och så fort man kommer in i den här spåren, in i den felaktiga frågan att fokusera för mycket på vilken filosofkung ska vi välja till att bygga det då i slutändan totalitära samhället som blir bättre. Men är det ju Mark Zuckerberg som sätter våra värderingsgrunder? Nej, det är bara vår åldersgrupp som tror att Facebook är viktigt. Prata med våra barn. Ingen, vilka barn är på Facebook här? Ingen. GDPR byggs ju på några pelare. Det är att man ska lätt ge ifrån sig, man ska lätt veta när ger jag ifrån mig data och hur kommer den användas. Nummer två, jag har rätten att bli glömd. Jag har rätten att flytta min data från Handelsbanken till Swedbank, och jag har också rätt att få mina rekommendationer och beslut som baseras på AI förklarade till mig. Och då är det frågan, idag så kan till exempel Google, som använder artificiell intelligens och forskar kring det här,
Och jag säger inte att någon annan kan det. Jag bara säger att det finns forskare i spetskompetens i spets där också. Det finns här också. Men de använder det på ett annat sätt som får implikationer på samhället än ni gör i era stängda forskarmiljöer. Okej, okay. Så att... När det är right for explanations, när du har fått en rekommendation, då kan man ens en gång inte förklara vilken datakälla som algoritmen baserade sitt beslut på. Och det här betyder att vi då idag har GDPR som skulle innebära att om talmannen var en AI-applikation, och så skulle jag säga så här, men okej, nu valde du den här statsministern. Kan du förklara varför? Och då kan man ju inte det riktigt, eller det blir väldigt kostsamt. Och vill man det? Vill du förklara? Ska det vara öppet? Kan jag liksom skapa gamea emot dig? Eller, alltså, kan öppenheten skada oss? Alltså transparens är ett modord som egentligen när man tittar på det avkrävs mer och mer transparent av oss som medborgare och som kunder. Samtidigt som vi har sökt Google för en kommentar utan att nå dem är den vanligaste meningen i svensk press. Alltså det är ju helt hoppöst svårt att man vänder sig till regeringar blir svårare, kommunikatörer stoppar för oss journalister och överhuvudtaget får basala frågor. Vi får inte röra oss på sjukhusmiljöer längre, kommunalanställda hänvisar till kommunikatörer. Det här bryr jag mig om. Det här gör demokratins vakthundar, vilket i bästa fall kan vara otroligt mycket hotade. Och det är ett jätteproblem. Så i Bryssel då så diskuterar man hur ska vi använda GDPR för det här? För att alla kan ju inte säga till vi som medborgare, alla kan ju inte bara vi får ett beslut om att ta den där vägen istället för den när vi ska hem härifrån. Vi kan ju inte säga så här, men nu vill jag ha den, jag vill ha det förklarat för här kom en cyklist och körde på mig. Jag vill ha det förklarat för mig. I realtid då, eller? Ja. Nej, men jag tittar, det är inte du som kör på mig. Nej. Men då, vi får se innan klockan det kostar ju väldigt mycket för organisationer, företag att förklara det här. Så då funderar man, men det kanske måste vara ändå en skada som är tillräckligt stor för att jag ska kunna kräva det här av ett företag. Till exempel om jag lägger alla mina barns sparmedel och så har jag en robotic advice som investerar och så vill jag, så går det inte som jag vill och jag har ju faktiskt liksom studerat det där noga och vad det oljepriset eller vad var det finns ingen, så det kostar mig ganska mycket pengar för då är ju pengarna borta. Men vi säger att vi har Socialstyrelsen som har beslutat att ta vårdnaden av mina barn till exempel, det är ju också skada. Eller vad säger vi att till exempel talmannen gör ett beslut som vi inte kan förklara eller där inte har på något sätt översatts våra demokratiska normer i hela beslutsledet av algoritmen. Men sen är det inte så att intuition kan vara överskattat också? Antingen så tror du på att vi har ju fördomar inbyggda i datan som algoritmerna jobbar på. Är de fler eller färre än våra egna? Precis, det är ju frågan. Så att om jag kommer till en bank och sen så har jag på mig jeans, trasiga jeans och sneakers. Och sen så har jag en banktjänsteman som aldrig har träffat mig förut. Och så säger jag, tycker du att jag är kreditvärdig? Nej, det känns inte bra. Vi tittar på din vertikala data, alltså bara din bankdata, hur du har betett dig. Och det är väl så där, det är ganska bra. Men vänta, mina fördomar bara faller lite ditåt så jag säger nej. Och så säger jag så här, okej, men låt oss göra så här. Låt oss göra en algoritm, jobba på all min data, all min beteendedata, alltså alternativ och social data. Och låt algoritmen gå loss på mina vänner och min familj och min historia. Och så går jag tillbaka och säger så här, men nu har den här algoritmen utan några fördomar beviljat mig. Jag är ju uppenbarligen kreditvärdig enligt det här. Välkommen till Kina, säger jag då. Mm. Ja. Exakt. Och då när jag går därifrån då med det här bankbeviljade lånet, då märker jag att när jag ska börja handla lite för mycket vin på en fredag eller köper lite för mycket av någonting, då kommer en spärr upp och säger app, app, app. Så det är ju liksom, vi ger ifrån oss integritet
Det är det vi betalar med. Och i Kina gör de det för att de måste. Men vi har ju gått på hela den här bluffen där man säger till oss att men, det är så bra att vara transparent och sen så stänger man de verkliga maktcentrarna istället. Men fastnar vi inte också alltid i det här, alltså, när det är statsministern som ska bli ett AI, så då håller vi på, då tänker vi på det som en liksom någon form av unilateral agent, som är någon form av superdator som är en enda instans som ska bestämma allting. Och när det är bankalgoritmen och så vidare, då är det en sammanhållen funktion som ska komma fram till alla beslut, och så eftersom det är ett neuralt nät så är det väldigt svårt att härleda vad som var anledningen till att det blev precis det beslut som det blev. Det är där någonstans vi landar i det här Nick Boströms kontrollproblem, att om det ska finnas en enda agent som är allsmäktig och fattar alla beslut, då blir det så otroligt viktigt att den har, ja, men att vi är value aligned med denna enda agent. Så vi tycker ungefär samma som, ja, som allmakten då på något sätt. Men att man kan också runda hela det problemet om man tänker sig bortom. Det är som att det är så lätt att ställa upp det problemet, för det är lätt att föreställa sig en AI-agent som vi ska hantera. Men man kan också runda hela problematiken om man försöker ha betydligt fler AI-agenter som också konkurrerar mot varandra. Så att man får ett multilateralt samhälle eller multilaterala beslut även med våra kära AI, så att säga. Då kan man till exempel börja jobba med Cyril och sån här reinforcement learning som är bunden till olika mänskliga agenter för att liksom helt enkelt ha konkurrerande motstående intressen även bland våra på sikt och generella artificiella intelligenser. Men så försöker vi ju avväpna de där sakerna också genom att göra dem mänskliga på olika sätt. Jag tänkte höra det med dig också, Olle, för du var inne på det förut också. Så fort vi gör en AI och tänker oss att det ska ha en praktisk tillämpning, så är det så här, det är en vårdrobot som är så här väldigt lik en människa. Så här som ser ut som en humanoid med huvud och ögon och pratar och den och så. Och så telefonen heter Siri om det är en Apple och så där. Och så Alexa pratar man med. Så man gör dem, mänsklifierar dem. Bra eller dåligt? Ja, det var ju också, jag får försöka svara nyanserat igen. Men det finns ju någonting, ett begrepp, uncanny valley, som är ett psykologiskt fenomen. Att när robotar blir när de blir människolika, men utan att vara en perfekt imitation av en människa, då uppfattar vi det som lite creepy och tycker det är otäckt. Sen är det en öppen fråga delvis om vi kan lära och vänja oss vid det här. Och om vi kan det, då kan det ju ändå bli så att robotar kan bli ett bra komplement i alla fall i vården. Medan det här blir mycket svårare ifall vi inte har den här tendensen till att adaptera till den nya situationen. Alltså det är en sån sak som människor inte brukar riktigt ha tänka på att det händer runt omkring dem. Jag märker att vi pratar om att vi håller på att dressera maskinerna för att bli mer som oss människor, men samtidigt håller vi på att dressera människorna till att bli mer som maskiner. Det hade inte funkat för 15 år sedan att smälla upp självbetjäningskassor på ICA. Liksom. Nu är alla så himla vana vid att interagera med gränssnitt att det funkar. Och det behövs inte mer smartare AI än så för att börja förändra arbetsmarknaden. Liksom. Vi kommer vara väldigt benägna att veta när vi till exempel kommunicerar med, alltså när call centers, när det är en AI. För jag vill, om ni märker att jag vill skjuta diskussionen, inte så att vi pratar långt, långt fram i tiden teoretiskt, så jag vill skjuta den till här och nu. Det vill säga att om jag ringer till, återigen tar den här bank, det ringer en bankman eller kvinna som vill sälja fonder till mig. Och jag behöver ju veta, dels som med voice-applikationer, jag vill veta, sparas för det första, är det här en människa eller är det en AI? Och vilken av den informationen jag ger via min röst, vad görs med den och hur mycket vet ni? För att annars tror jag att vi kommer, återigen, det är liksom en balansgång. Vi ger ifrån oss vår integritet som valuta, och den är ju rösten, är att vi är i offentliga sammanhang där det finns face recognition och så vidare. Vi ger ifrån oss, men vi måste få tillbaka någonting och vi måste veta hur det används, annars kommer vi dra oss tillbaka. Jag tror det kan finnas någon lösning i språket då? För man kan säga, hur vi pratar spelar jättestor roll för hur vi tänker. Om man säger så här, autonoma vapen eller mördarrobot. Det är samma sak. Det låter väldigt annorlunda. Hur stor roll spelar det här vad vi har för terminologi? Många av de här orden är ju helt nya för oss. Det är väldigt svårt att förhålla sig till alla de här sakerna. Du vill göra det konkret, säger du. Hur gör vi det då? Men, alltså, det gäller också för vem, när vi har självkörande fordon till exempel. Då gäller det ju, när det sker en olycka, då blir det ju rabalder. Så att vi behöver ju
ändra förväntningsbilden och säga så här, till exempel en ögonlaserkirurg kan ju arbeta väldigt mycket mer framgångsrikt. Och då måste man säga att men när den här roboten gör fel så är acceptansen mycket lägre. Och det handlar ju om att vi har förväntningar om att det här ska vara noll. Det ska vara liksom helt perfekt. Så det är en sak att vi måste ha förväntningsbilden. Och en annan sak är, tror jag, att vi måste veta vad som är vilket. Så ju hellre att jag har en inom äldrevården, om vi säger när jag behöver hjälp, så skulle jag hellre ha någonting som inte liknar en människa så jag vet när. Vi människor har sedan urtiders historien utvecklat ett helt fantastiskt intuitivt och mänskligt beteende när det gäller och det vi kallar intuition och empati. Så att det tar väldigt, väldigt lång tid för den här generella AI-roboten att kunna kommunicera så som vi är vana vid att kommunicera och tolka. Och finns det någon som helst osäkerhet så tror jag bara det leder till rädsla. Jag såg den här presentationen som Google gjorde när de hade en robot som ringde och bokade en frisörtid och den stackars människan i andra änden hade ingen aning, utan det funkar hela det här samtalet. Men precis, då måste man veta. Jag tror, måste börja presentera sig. Jag är en robot som ringer på uppdrag av. Ja, jag tror att det är jätteviktigt. Det var väldigt slående. Och jag tror jag vill tala ännu en gång då för att vi ska vara ödmjuka för vad vi inte vet. Och Tore gav ju exempel på saker som framstod som omöjliga för 10 år sedan då. Maskinöversättning på den nivå som vi hade idag. Självkörande bilar i tät stadstrafik och göra det. Det kommer aldrig hända. Nej, precis. Men nu händer och, det. Och då tror jag att vi behöver ju ändå hålla öppet för möjligheten att de närmaste 10 åren kan skapa någon liknande revolution på området. Kan maskiner uppträda med någonting som åtminstone på ytan ser ut som empati? Någonting som är, vi vet ju inte, alltså man ska vara försiktig med att tillskriva maskiner medvetande och sånt där. Men i agerandet utåt så kan de ju, vi kan ju tänka oss ett scenario där ännu bättre maskininlärningsalgoritmer skapar att de lär sig att agera empatiskt. Just det här, de här dagarna så har vi särskilt många sakkunniga och intresserade AI-personer på plats i Lund för en konferens. För ovanlighetens skull, höll jag nästan på att säga, så vill jag öppna golvet för frågor därför. Det är ju inte riktigt vilka som helst vi har här uppe och är det inte riktigt vilka som helst som vi har här. Är det någon som vill ställa en fråga, rulla en boll i en viss riktning, så ska det gå alldeles bra. Vi har en här som ska få en mikrofon till sig. Kom nu bara ihåg att det finns 3 sorters frågor. Det finns anföranden. Det finns bekännelser och det finns frågor och vi tar bara frågor idag. Så varsågod. Okej, om ni bara tar frågor, då ska jag hålla det kort. Eftersom självkörande bilar med allt större statistiskt underlag kan konstateras vara snäppet bättre än mänskliga ditos, varför skulle det vara tillåtet för människor att köra bil i framtiden? Ja, jag tror ju inte det kommer att vara det om 20 år annat än på särskilda inhägnade områden där man kör för skojs skull. Ja, till bröllopet. Du kommer öppna en champagneflaska med ett svärd och sen tar du en runda i en gammal bil. Ja. Ja. Det blir en grej i skyddad område. I världen som jag har byggt så är det fortfarande tillåtet att köra, men det är liksom undantagsfallet. Och det manuellt körda bilar får man absolut inte köra lika snabbt eller i den snabbgående kolonn som till exempel finns på alla motorvägar och så vidare. Det känns fullständigt rimligt det här tycker jag. Vi har en fråga till från alldeles bredvid. Varsågod, mikrofonen finns där. Jag var ju på God morgon Lund och hörde på det här i går. Och då så är ju då frågan, om det då plötsligt uppstår en akut situation, för det var vad Trafikverket kom fram till, då blir det jobbigt om alla går i banor liksom. Och då blir det problem. Det var i alla fall lite hoppfullt tyckte jag. Frågan är ju hur ni ser på detta.
det här med flöden och kö och när det blir bråttom och när det brinner och sånt. Vad du menar egentligen hur en AI ska prioritera i sådana situationer? Ja, bara händelser. Det blir komplext liksom. Och det är ju som du är inne på också, att ju mer du har tränat data på olika då oförutsägbara situationer som blir förutsägbara, då blir ju det här intuition, ja då blir det ju inte, då demystifierar du det. Men det gäller ju att träna och träna. Och träna, och det gäller ju, det finns ju en paradox då med att om du vill skapa fairness så måste du ju också få mycket privacy. Så för att veta vad som är fair så behöver du privacy, så att vi måste liksom ge ifrån oss då mycket för att veta det här. Och för att ge ifrån oss så måste vi veta att det är fair och rättvist. Mm. Det är många som inte litar på det idag. Nej, men jag vill ha privacy. Så jag är ju intar en extrem position i de här samtalen. Mm. Jag vill ha att de liberala grundvärderingarna, inte minst skyddet av privatsfären, är något som vi värderar väldigt, väldigt högt. Och då måste vi betala med vissa andra saker. Och det blir typiskt till exempel, vissa saker kommer att vara mindre praktiska. För att vi har som samhälle fattade beslut om att vissa saker får vi inte sälja även om vi vill. Jag har en analogi som funkade på Olle när jag försökte för några dagar sedan. Regulering på motorvägen görs inte på konsumentnivå. Det är inte pappan som ska skynda sig hem för att hämta barnen på dagis som ska värdera om det just idag faktiskt vore lite bättre att jag kör 160 på motorvägen för att hinna hem. Så det är inget personligt val vi måste träffa där vi värderar vår egen omedelbara praktiskhet, den omedelbara vinsten vi har att köra lite snabbare mot den säkerheten som ett välreglerat system skulle ge. Så vi har inte, bilkörning är inte reglerat på konsumentnivå, men vi har ett avtal om att det här får man inte även om man vill köra mycket snabbare. På samma sätt kan vi reglera till exempel data. Som ju då inte ens kan regleras på privat nog. GDPR är säkert väldigt fel lösning på ungefär ett problem. Men idén att jag har kontroll över mina data är helt meningslös. För att mina data, de är överallt. Alltså, Olle har väldigt mycket information om mig för att vi är Facebook-vänner. Och även om jag slängde all data om mig, då kan man härleda väldigt mycket data ur bara Olles intressen för att vi är Facebook-vänner. Så det finns vissa saker som är feltänkta, men vi vet nu att vi kan fatta rätt beslut om detta, och det kan vi fortsätta göra om vi fortsätter göra som vi har gjort de sista 250 åren. Om jag får knyta an där, om man tycker att de liberala värderingarna är viktiga, om man tycker att mänskliga rättigheter är viktiga, så det som är lite skrämmande att tänka på är just att om vi för ett ögonblick bara tänker då att det är vissa av oss som tror på att vi kan få problem med den här teknologiska arbetslösheten, att den kan falla in så att säga. Om vi får det på riktigt, då hamnar vi i en situation där vi egentligen kopplar isär nationers produktionsförmåga med befolkningsstorlek. Och i grund och botten så hamnar vi plötsligt i en situation där ett land kan bli mer konkurrenskraftigt, få en mer konkurrenskraftig ekonomi genom att börja begränsa hur många barn folk får ha och så vidare. Ja. Och det finns vissa nationer i världen som är lättare att föreställa sig att de är duktiga på att få folk att föda färre barn än andra. Liksom. Jag tror att vi i västvärlden kan kanske hålla mer fast i heliga kor inom de mänskliga rättigheterna. Om vi måste betala folk för inte att jobba, då är folk en bidrar negativt till nationens produktion. Men det finns ju en forskarkollega till dig här i Lund, Tore, som heter Patrik Persson. Han har ju inför den här debatten gjort mig uppmärksam på att de här farhågorna som vi diskuterar, de är inte nya. Vi hade en retoriskt skicklig professor på Chalmers i Göteborg som heter Lars Christiansson, som redan så här runt 1980 jämförde datorers mikrochip med kärnvapen. Att de kunde vara så potentiellt sett farliga. Så att säga. Jag vill bara ha er hjälp nu med en sak. Hur skiljer vi på rationella invändningar och spektakulär alarmism? Inte ens Olle, jag håller med om detta. Så det finns ju jättemånga saker som jag oroar mig för i digitalisering, i övervakning, algoritmer, maskininlärning. Det är sakfrågan. Vilken metod vill jag veta? Hur ska jag göra för att skilja på vad som är vad? Så att säga? Samtal. Ja. Jag tror bara det finns det öppna samtalet. Så just Olle och jag till exempel, när vi började om det här, pratade om det här för kanske 2 år sedan, där jag tyckte det mesta av det du sa var helt vansinnigt. Vi har suttit i väldigt många panelsamtal
och ibland över en öl och träffat. Och så småningom har vi identifierat saker som vi gemensamt oroar oss för. Arbetsmarknadsfrågor. Jag är jättemycket mer orolig om övervakning än Olle. Olle oroar sig för robotapokalypsen. Och där håller vi inte med varandra. Men jag tror de här informerade samtalen är, som vanligt är inte överraskande. Det är det enda sättet att göra något. Det finns ingen genväg. Utan det här är vägen framåt. Alltså det brukar väl vara så att man ska kunna avkräva någon liksom att man, okej, hur kan vi falsifiera ditt påstående? Hur kan vi göra ditt påstående falsifierbart? Hoppar igen, man får inte punkta två gånger. Förlåt. Men och någonstans så där är det ju liksom som jag och då de jag tar intryck av som Nick Bostrom och Max Tegmark är ute på lite djupt vatten. Att det finns något avgörande genombrott som ännu inte har skett fram till den här intelligenta, superintelligenta datan då. Som, om den blir medveten och så vidare. Så det är svårt att liksom falsifiera skrämselpropagandan för den eftersom det inte riktigt, vi kan inte riktigt formulera vad det är vi varnar för exakt. Och därför blir det svårt att bevisa att det inte är värt att vara orolig för det. Men samtidigt som man få acceptera den situationen och därmed så har man ju någonstans minskat värdet av varningen lite grann, så går det inte att komma undan att hotet är så stort och sättet att avvärja det ifall det är rätt är så komplext att vi kan inte vänta med att börja tills vi i så fall vet den raka roadmappen fram till den där platsen. Men då måste vi börja med att ta detta i kortare steg, och Anna, då vill jag höra från dig nu så att inte vi deppar ihop här, för det kan inte vara meningen. Vad är det viktigaste, om du fick bestämma, vad är det viktigaste vi behöver för att ta de steg som vi önskar för att det här ska bli så bra som möjligt över en kortare period? 2 år, 3 år, 5 år? Vad behöver vi som land? Vad behöver vi som forskningsmiljö? Vad behöver vi som människor på kort tid? Om vi börjar med arbetsmarknaden så behöver vi bygga kompetens. Och vi behöver främja innovation, för det bygger tillsammans mycket jobb. Nu skrattar du åt mig. Nej, jag sitter och ler uppmuntrande. Ja, okej. Okay. Kom igen nu. Så vi behöver skapa miljöer för innovation, kreativitet, kunskapsuppbyggande, individuellt livslångt lärande. När det gäller hur vi ska retoriskt inte hamna i koma för att robotarna tar över imorgon, så gäller det att införa en känsla av att vi kan... Om vi börjar arbeta med det här och så kan vi styra på samma sätt som jag nämnde, att vi kan föra vidare de historiska normerna och fördomarna, så kan vi också använda algoritmerna för att förstärka det som är bra. Så till exempel så kan vi snabba upp mångfaldsarbete, få jämnare fördelning, få jämnare översyn av vad det är, orättvisa löner, och vi kan också stärka våra environmental och alla hållbarhetsmiljömässiga mål genom att minimera carbon footprints till exempel along the life cycle. Så det är väl, om diskussionen istället flyttas till hur kan vi förstärka det goda i samhället genom att använda artificiell intelligens och vara övertygade om att det här är ingenting som kommer ske om vi låter, utan det kommer inte ske över en natt, och vi har en stor del i att ta ansvar kring det. Och då handlar det om att makten över värderingar och etik, eller avsaknad av den, kan ju inte ligga i de som programmerar. Utan vi måste ha utbildning, tvärvetenskaplig kunskap när det gäller programmering, när det gäller att applicera det som ni i forskarvärlden kommer fram till, så att det skalar upp på ett hållbart sätt. Och då måste vi mötas mellan discipliner. Så på samma sätt som företag mötes mellan sina olika avdelningar för att förstå och egentligen översätta sitt etiska ramverk så att det genomsyrar hela alla avdelningar, och som det som når kund, så behöver vi också akademin jobbar på ett nytt sätt. Det vill säga inte i silos, utan man måste mötas. Men jag tror att lösningarna finns hos ingenjörerna och AI-folket. Jag tror inte att det är en på en humanioraavdelning. Men däremot så kan vi inte ha forskning som inte inkluderar humaniora-perspektivet. Jag knyter an till en av mina absoluta favoritfrågor, nämligen den här, som ni kan få hugga på vem som helst av er. När man ska förändra ett samhälle, är det bäst med lagar eller normer?
folkbildning. Ja. Tystnad. Svårt, va? Ja. Nej, men det beror väl på. Hur vill du göra med detta då? Vill du skriva lagar? Men samhället utvecklas ju av teknologisk framsteg. Och normerna och lagarna kommer, kan förfjättra eller förhindra eller förbättra vissa av de här framstegen. De flesta saker som är bättre idag än de var för 50 år sedan är för att vi har gjort enorma teknologiska framsteg. Men det är ju jättesvårt att skriva teknikgenerella lagar. Alltså som man verkligen är säker på täcker alla användningar. Låt mig, om jag får göra en liknelse då. När idag så integreras AI-applikationer i samhället lite hejvilt, om jag får uttrycka det, den terminologin. Så det pågår mycket diskrimineringar. Men inom sjukvården till exempel, eller innan när man ger ut ett läkemedel, då går man igenom massa processer och testar på olika folk eller olika människor, och det är en lång formell process, och det skulle jag vilja ha i AI-världen för AI-applikationer, för då hamnar vi inte i de här fallgroparna. Och det i sig skapar en medvetenhet hur vi kan styra AI, för allting handlar ju om att om vi kan få hjälpmedel och förstå så att vi kan styra. Ja, då behöver vi inte sitta och vara livrädda för det här som ska hända långt bort. Då har vi en talman som absolut använder sig av en AI-applikation och vet precis de bristerna som finns som hjälp när hen ska välja en ny statsminister. Min dam och mina herrar, sällan har jag behövt avrunda en debatt i Lund så nyfiken på att lära mig ännu mer. Det är helt och hållet er förtjänst. En varm applåd för Tore Husfeldt, Anna Fellender, Olle Häggström och Alfred Ruth.